håll lite fingret på bara. Det bästa jag kommer ändå nu. Vi hade så liten låda. Ja. Oj, shit, vart är det där vägen? Jävlar. Shit. Vad är det där? Snart tror jag inte filma längre. Nej. Men det blir bättre slut, tror jag. Ja, de har pröjsat. Du jävlar, det var värt att få stå och titta på den här showen. Ja, kul. Det är sjukt häftigt att bo här uppe när man kollar på raketen. Ja, visst. Nej, då hade vi jävla tur också. Ja, du jävlar. Det blir bättre än så här. Det är som privatbord bara för oss. Ja. Mamma, de firar för vi har varit förlovade ju. Men häftigt med de snurrar innan de smäller. Jag gillar de här. Ja, de är jättecoola. Jag drar upp lådan där nere. Så jag drar fram en till. Ja, det är en till. Är det sant? Jag vet inte hur många. Kan du fota nästa låda? Nej, jag tänker filma. Tänkte ifall det Mamma, blir de har dragit igång den här i 4 minuter nu.